manager Johan är ett stort fan. Skulle du kunna signera ett par skivor? Så absolut, jag blir jätteglad. Absolut. Är det sant? Ja, häftigt. Varsågod. Ska jag skriva på alla? Är det hela repertoaren? Hallå, hallå. Har du fått någon mat? Nej, men det är en fanduka där borta, men ser som inte lagt tillbaka den, annars får vi nytt. Nu börjar det trita här. Jag kan skriva. Jag kan inte det, Johan. Det här är unikt alltså. Och än så länge håller jag med dig. Ja. Den här har du skrivit själv. Det gillar jag också. Det är det bästa urvalet här. Ja, det tror jag också. Det verkar så. Härligt. Första gången jag skrivit sådana autografer. Är du klar? Ja, det är vi. Okej. Tack så mycket.